ven så knack av en grej så det smalt. Alla var det mordare en skuld som fall. Kan var de kikkelsen en abo en så. Om en tante en rök fick de has med att gå. Att en midnatt kan man finna på de underligste tid. Man kan luske sig runt, alla bryter sig in. Mye kan hende når mørke rår. Hva skjedde den natten på Orderud går? Debatt om nåde i desperation. Alla gav de sig gåva i resignation.